Hallå kollegor, det blir ett superkort klipp idag. Jag ska iväg och borra i tänderna om 20 minuter. Jag försöker få iväg veckobrevet. Det blir lite stressigt. Det har varit en bra vecka. Vi har blivit en till. Det står om det i veckobrevet, vilket är jätteroligt. Vi kommer vara 17 stycken i början på maj. Vi kommer kanske vara fler då, det vet vi inte, men det är vad vi vet just nu. Alla jobbar på, det verkar vara full fart. Vi letar en del uppdrag, det hoppas vi ska kunna lösa sig, vi har en del uppslag. Men i övrigt så jobbar vi på allihopa fullt upp. Snön har varit veckans snackis, skulle jag kunna tänka mig. Jäklar, nu använder jag ordet snackis, det skulle jag ju inte använda mig av. Men det har varit i alla fall varit ett samtalsämne. Hoppas ni får en trevlig helg som vanligt, så hörs och syns vi framåt. Hej så länge, hej hej!